Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Ni har bett mig att öppna några billigare kalendrar och nu har de börjat trilla in, så nu kommer det komma en hög. Den här kostar 229 kronor och säljs på Lyko. Och det här är, jag har öppnat två stycken väldigt liknande, den andra kommer här nu i dagarna också. Och de här är liksom distributerade utav Let's Face It som distributörer för massa andra märken i Sverige. Och jag har öppnat en annan tidigare år som också heter bara Beauty Advent Calendar. Men jag kommer länka den här nere för oavsett. Och det är en klickreklamlänk, vilket alltså betyder att jag får några ören när du klickar på den reklamlänken. Så om du vill köpa den så finns det en vanlig reklamlänk där nedanför, precis som vanligt. Men nu öppnar vi den här adventskalendern för 229 kronor. Och det finns jättemånga av er som är yngre som inte har så mycket hög budget och massa saker. Och de här brukar inte alltid vara dåliga. De kan vara jättetrevliga. Så man får tänka på att de kostar otroligt billigt. Det kommer en ytterligare, som sagt, en. Ja, vi kan ju visa den för att jag ska öppna den efter den här. Men den kostar bara 169 tror jag. Eller 149. Vilket är otroligt billigt. Men nu hoppar vi in i lucka nummer ett i den här. Den är jättegullig. Verkligen jättegullig. I lucka nummer ett. Jag tror att det ska sätta tillbaka de här också, så att jag inte, nej det ska jag inte, för att, nej det ska jag inte, för då slänger jag iväg dem, för att de var, det var nummer åt båda hållen. I första så är det ett face powder, lite otippat i en adventskalender kanske, men det är den här typen av, ni vet, samma distributörgrej som typ teknik och så. Det är alltså ett face powder, det står ingen färg, ingenting, utan bara ett batchnummer. Ett face powder, det ser inte ut att vara translucent kan jag säga, det är det inte, utan mörkare än min hudton. Men ett litet face powder. Jag tror som sagt att den här är till för någon som precis har börjat med smink, om jag ska vara ärlig. De här typen av kalendrar brukar sällan vara dåliga för prislappen, men jag tror att den är liksom, det är lite mer tänkt och framtaget för den lite yngre generationen. Lucka nummer två. Med det sagt, jag vet flera stycken vuxna som hade älskat en sån här kalender. Vi har ett litet naglack i nästa. Och det är alltså ett litet vitt glittrigt, super super gulligt. Jag älskar ju naglack, jag tycker ju att naglack är livets, åh gud, den här skulle min systerdotter absolut dö för. Jag kan säga att jag kan gissa att innehållet i den här går raka vägen till hennes lyckolåda. Superfint litet naglack i alla fall. Tre har vi här uppe. I lucka nummer tre så har vi en enda liten sån här svampapplikator. Det är inte min favorit, alltså så, men det är ändå en liten svampapplikator, vad ska jag säga. Det är en liten sån, ni vet att jag inte tekniskt att använder dem så mycket. Men för glitter och sånt så är det perfekt. Så den här typen av skuggor som jag har på mig idag, som är ganska så här flikiga och stora, det är för övrigt Gloss Gods nya palett här. Så den heter Gal on Mars. Då är det jättebra att applicera, så att de är, det finns ett användningsområde för dem. Bara inte riktigt för mig, om jag ska välja. Då vänder jag hellre fingrarna. Fyra, där har vi ett lipgloss tror jag. Åh, oh, det här var svårt. Det här är ett lipgloss i en liten pott, så det är en genomskinlig pott med rosa glittrig lipgloss i. Supergulligt! Klicka gärna på länken redan för om ni vill se mer om priset och sådär. Jag får som sagt betalt för klick på reklamlänken och inte köp. Nu ska vi se, fem stycken, ny lucka nummer fem är det. Så är det ett rött naglack, absolut fantastisk färg, älskar den här färgen. Den matchar min, sist jag, när jag öppnade glitter en dag, och då fick jag en sån här liten söt tomteluva. Den kan jag ha här för att hålla bort min lugg. Är den inte gullig, är den inte det gulligaste ni har sett? Om ni inte har sett glitters adventskalendervideo så borde ni göra det. Nail polish i alla fall i rött, för den var, it's cute as button. Lucka nummer sex. Där är det ett läppstift i fullstorlek och det är en jätterosa färg. Den här kommer min systerdotter att tvinga mig att ha varje gång hon sminkar mig. Den här är jättefin. Hon kommer älska den här, hon älskar allting rosa den damen. Oj, oj, oj. Sju är det dags för. I lucka nummer sju så är det en liten, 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 liten svart curlpenna. Åtta. I lucka nummer åtta så har vi ett lipgloss. Den är lite mer, vad ska man säga, lite mer peachy än det i en, i den i pannen. Det hade passat så bra till den här ögonsminkningen kan jag säga. De här läppglansen brukar vara ganska trevliga i de här billiga kalendrarna. Det har jag använt många gånger. Vad har vi då? 10. I lucka nummer 10 så har vi lite såna här nail stickers. Gulliga ändå. 11. Läppstift. Det är ett, åh, vilken fin färg. Fy fan vad fin färg. Det är som en mörk fuchsia typ, eller
mörk magenta kanske man säger. Åh, oh, så jävla snygg färg. Den där kommer jag, när skulle jag kunna tänka mig ha på mig exakt varje dag i mitt liv. 13, nej 12 är vi på. I 13, nej i 12 så har vi en liten pennvässare till pennan. Och så är det 13. Hopp, nej. Kolla lilla nagelfilen, den är så liten. Jag skulle säga att innehållet i den här är väldigt, väldigt likt typ teknik eller några av de här ganska billiga som jag brukar öppna. Det brukar jag göra varje år. Jag vet inte hur många jag kommer öppna, för jag börjar verkligen närma mig 100 adventskalendrar. Men några stycken sådana ska jag, det har jag redan köpt och kommer att öppna lite fler. Men en liten nagelfil. Men det här är absolut ett bra alternativ om man har, brukar gilla de typer av kalendrar. 14 har vi här. I 14 så har vi massa papper. Och där har vi blush. Och det var ett fint blush. Nu ska vi se här om jag kan komma in i det bara. Det är ett väldigt kallt rosa blush. Nice. Rolig mix i den här kalendern kan jag säga. Att jag tycker att det är. 15, det är en sån här liten, du vet, som man separerar tårna med när man målar tånaglarna. Det är essentials. Det är alltid samma saker i de här kalendrarna också. Jag tänker inte, jag stannar inte kvar på dem alldeles för länge. Här har vi också en liten pensel som är perfekt till den första liksom rouge-applikationen. Mycket populär. Mycket populär. Jag vet inte vad jag ska säga. 17, ni kommer ju såklart få närmare check-in på de här grejerna. Alltså jag kommer zooma in dem så att ni ser ordentligt. En liten, liten lip liner i, ja, en, ja men den matchar väl typ läppstiften liksom. Den är väldigt, väldigt liten. Här är inte många munnar. Men it's fine. Nej, vi har hoppat över 9 helt. Jag tar 9 nu. I lucka nummer 9 så har vi ett rött lipgloss. Ooh, that is sexy. I like that. Nu ska vi se. 18. Åh, vi har en sån här liten tofs som är en, ja, du vet, som inte ska slita på håret. Den var väldigt stor till mitt korta lilla hår. Tofs eller tofs? 19. I 19 så har vi lip gloss. I love lip gloss. Vi har fått ett genomskinligt lip gloss med lite, lite sparkles. Åh, älskar sparkles. I love lip gloss. Alltså det är det roligaste att få, tycker jag. Åh, oh, men den här med hjärtat var ju lite sötare, eller? Ja, oh, kanske. Mm. 20. I lucka nummer 20 så har vi eyeshadow! I love eyeshadows. Nu ska vi se. Det är en bronskod. Det är en brons, en brun, en champagne och en guld. Jättefin färg. De här brukar faktiskt vara ganska checka. Jag har faktiskt några stycken kvar med jättefina skimmer. Som jag har använt tidigare år. Jättegullig. 21. Där har vi more lip gloss. Vi har lip gloss i en stjärntub. Den här kommer ju, jag ska lägga allt det här direkt i min systerdotters lilla korg. Och hon kommer att dö för de här sakerna. Så himla gullig. Hennes mamma kommer inte bli riktigt lika glad. Men mitt mission i livet är ju inte att göra hennes mamma glad. Utan att göra min systerdotter glad. Det är mission i livet. Sen har vi ett jättefint nail polish. Jag vet att hon hade en liten accident med alla sina nail polish för ett tag sedan. Så det här blir perfekt. Jättefin typ lilac eller pastell lila. 23. Där har vi en liten liten läpppensel. Jag vet inte vad jag ska svia. Vem ska kunna hålla den här? Inte ens med hennes små små händer. Och i sista luckan 24 så har vi more eyeshadow! Och den här matchar ju perfekt. Det här är matta skuggor i den här. Om jag bara kan få upp den så ska jag visa. Det här är alltså mattare skuggor, eller satinskuggor, som kommer matcha så fint till de andra. Och det var allting som var i 229 kronors adventskalender. Och som sagt, det finns inte så mycket att säga. Jag ville visa innehållet för att inte innehållet finns någonstans. Det är en trevlig kalender för en yngre generation. Det här är en perfekt gåva att ge till. Min systerdotter är ju 7 år gammal. Hon precis fyllt 7. Och hon skulle liksom dö för den här. Hon skulle, alltså hon skulle gå över lik för att få den här. Så det är en jättebra liksom första starter, tycker jag. Det gör jag verkligen. Supertrevlig, verkligen jättekul. Så ja, säg vad ni tycker om här nere. Och så syns vi igen när jag öppnar den andra ännu billigare adventskalendern.